Vad säger vi om den här karamellen? Det här skulle jag säga är topp 2 på min lista över de vackraste gärdeshusen. Det här huset stod klart 1939 och ritades av en arkitekt som hette Sture Frölén. Det är en fantastisk byggnad i det lite mindre villaformatet som ni kanske ser. Det är en ganska låg byggnad uppför i 4 våningar. Den här byggnaden är dessutom väldigt, väldigt välbevarad. Det finns många riktigt, riktigt fina detaljer. Dessutom är lägenheterna i huset, åtminstone de som ligger mot gatan, ovanligt stora. I det här huset låg fram till 1960 ungefär biograf Gärdet, och det ser vi fortfarande rester av här. Det är en otroligt elegant foyer även på den här fasaden. Stora, stora glasytor och spröjs. Fönsterspröjset, eller spröjset som man brukar säga, var väldigt populärt på 20-talet men blev i princip bannlyst på 30-talet. Men det här är 1939, så nu börjar det åter komma tillbaka. Andra fina detaljer är framförallt de här burspråken som har en panel klädd ned.